Ja, just det. Det här gänget, i varje fall jag kom med 1979 tror jag då. Nej, det var inte då. Och det gjorde jag med. Och den här har man hängt med från början. Jag hoppas det märks, eller i alla fall. Peter Green då. Tack ska ni ha.